Varmt välkomna till ett nytt avsnitt av Holmgrens hörna. Denna vecka blir det fullt fokus på kriteriehelgen och såklart en quiz som avslutning. Johan Bergman och Sofia Hjortsberger gäster denna vecka. Varmt välkomna hit. Tack. Tack. Har ni haft en bra helg? Ja, lugn och skön. Ja, jag får säga det. Men? Nej, 6-1 på V75 och en påkörd häst på Rome igår. Så det kunde ha varit bättre. Är det något du vill utveckla? Nej. Nej, okej. Okay. Vi har haft en grej i vinternumret som heter Travronden tippar. Och det har blivit dags för de två sista loppen. Johan och Sofia, ni är i delad ledning. Vad tänker ni kring det? Ja, det var skönt att Reversiamo vann derbyt så att man kom ikapp Bergman som har lett hela året. Ja, du inledde ju starkt Bergman med att sätta Pyramerik-vinnaren. Ja, och inte Boko borde ha vunnit där, men där hade jag otur och Sofia hade tur. Borde och borde. Nya poäng delas ut inom kort här när det är kriteriet och Oaks. Det är uttagningslopp ikväll. Vi börjar med kriterieuttagningarna. Johan, vad tänker du kring de loppen? Ja, jag har ju prickat för Aetos Kronos är ju den givna favoriten. Sen har jag utmanaren Civilon där från Normus. Normus har ju alltid ett S med, så... Ja, Aetos Kronos eller Civilon. Håller du med, Sofia? Nej, jag tror att By the Book vinner. För att? Ja, han har varit jämn och säker hela året. Någon utmanare som du kan nämna så här? Power är bra från Robert Bergstall bland annat. Ja, sen har ju Lugauer Gulfstream Am. Har ju, han var väl tvåa sist, innan dess har han väl fyra ettor. Mm. Den här kullen då, hur står den sig historiskt tycker ni? Ja, jag måste väl säga att den är ju, den är väl normal stark. Det finns någon topp och det är inget extra där inte, men det blir spännande att se hästarna här i försöken. Mm. Johan och Sofia tror alltså på Aetos Kronos och By the Book. Ikväll vet vi vilka som tar sig vidare till final. Det är inte bara uttagningsloppen till kriteriet som avgörs ikväll, det gör även uttagningsloppen till Oaks. Och där känns det öppet på förhand, Sofia. Vad tycker du om årets fält? Ja, jag tycker ju det är väl ingen som sticker ut så mycket. Inte som det gjorde förra året. Så att det är bra mycket öppnare i år. Mm. Du trodde ju på Galaxy Am som slutvinnare i Tranen tippar. Hon är ju inte med här, om du får peka ut någon annan som är med. Vem tror du kommer gå till final och vinna där? Ja, då har ju Nurmos den där Jasmin Duvedeve. Johan, vad tycker du om Oaks? Utmaningarna? Jag hittar ett försök där jag tror vinnaren finns och det är ju, vem hade vi? Svesak Palema från Per Hedberg och så har vi Grande Diva Sisu Per Nordström. Det tycker jag är två ston som är intressanta och som, jag tror vinnaren finns där. Mitt tredje bud är Global Anarchy från Jocke Lövgren. Det är mina tre. Mm. Sol är ju imponerat som tvåa i Eter bland annat. Det är inget. Ingen häst för er här, tycker ni? Nej, jag tror att hon var tidig och fick mycket pengar på sig. Nu är inte kullen så stark, så hon är inte ofarlig. Hon kan vinna med ett lopp på rulle, men nej, jag lyfter de här tre. Ja, kanon. Då har vi koll på Oaks också och går vidare till quizzen. Nu har det blivit dags för quiz. Ett succémoment här i Holmgrens hörna. Johan, du har varit med förut. Mm, tyvärr. Vad minns du av den gången? Ja, jag fick ett stryk mot Niklas. Det var ju mer än pinsamt. Sofia, premiär? Ja, ska du försöka ta hem det. Är du nervös? Nej. Nej. Det är geografitema idag och reglerna är enkla. Gissar man rätt får man en poäng. Gissar man fel går poängen över. Ni har fått Maracas, tuta och tavlor. Är ni beredda att köra igång? Ja. Då är det alltså Maracas och tuta på första frågan. Ja, nu får ni vara beredda här för nu kommer det gå fort. Vilken svensk travbana ligger längst österut? Det var ingen vidare aktivitet. Ingen som känner att de vill gissa? Om ni får chanser utan att riskera att någon får pengar, någon som vill chansa? Du sa österut, va? Ja, det är åt höger. Ja, det tog lång tid för mig, men jag går på Visby. Det är fel! Sofia, vill du gissa? Solvalla. Det är också fel. Det är Boden som är rätt svar. Mm-hmm. Fråga två och nu ska vi ha tavlor. Närmast vinner. Hur långt är avståndet mellan Jägersro och Östersund i kilometer? Är ni klara? Ja. Då får ni visa upp era svar.
999 och 1200. Rätt svar är 1031, vilket för att Johan får en poäng. 1-0. Fråga 3. Då ska vi ha maracas och tuta igen. Och nu kommer det gå ännu fortare än fråga 1. I vilken ort ligger travbanan Solänget? Johan? Örnsköldsvik. Det är korrekt. 2-0. Fråga 4. Nu ska vi skriva igen. Nu är det viktigt att du får rätt, Svea. Enligt Svensk Travsports hemsida finns det hur många aktiva travbanor? Är ni redo? Mm. Då får ni visa upp era svar. Och båda svar alltså 26. Det var ju lite intressant. Men rätt svar är 33, så inga poäng delas ute. Ja, det var det alla småbanorna som var med. Sista frågan. Vi tar den för ordningens skull. Då ska vi ha maracas och tuta igen. I Sverige finns tre travbanor som börjar på bokstaven Å. Vilka? Ja. Åmål, Årgäng och Åby. Stämmer bra, Bergman. Du vinner. 3-0. Ja, det var skönt. Vad rör sig i ditt huvud just nu? Ja, mitt hästhuvud rör sig kanske där. Det är väl ända på, hoppas jag. Du ska få klä ut dig och säga något fint till kameran. Oj, jag vet inte om jag får på då. Ja, man får... Ja, tack för att man fick vara med här. Det var ju fantastisk känsla att få vinna efter alla misslyckanden i helgen. Hörnan är slut för denna gång. Tack för att ni har varit med. Och tack för att ni har tittat på återseende nästa vecka.